Vad vi ska göra i denna uppgiften är att beräkna längden av en vägg. Och vi ska skriva en metod som gör det här. Och vi ska döpa den till kalklängd har jag bestämt. Och som parameter ska vi skicka in en lista med doubles. Och vad vi ska få tillbaka är då längden av den här vektorn. Och hur räknar man då ut det? Jo, först så tar man alla elementen i kvadrat, summerar dem och sen så tar man roten ur det. Och vi ska göra det här som en klassmetod. Så vi kan väl göra en static double calc-length. Och vi sa att som inparameter skulle vi ha en lista av double. Jag kallar denna list. Och vi får inte ha det som double med litet d, utan vi måste ha det med stort d. Och vi får inte ha primitiva datatyper här. Och vad skulle vi då göra? Jo, vi skulle först räkna ut summan av det här. Så vi behöver en variabel, double sum. Vi sätter till 0 till att börja med. Och sen ska vi loopa igenom alla våra element. Och vi ska lägga till dem i kvadrat till summan. Och när vi har gjort detta så tar alla element i kvadrat, lägg till dem till summan och sen så returnerar vi till slut roten ur det. Så, då har vi en metod som tar en lista av doubles som parameter. Vi räknar ut varje element i kvadrat och så summerar vi dem. Det gör vi här med hjälp av vår loop. Och sen så tar vi roten ur det och returnerar det som svar.